Hej och välkommen till Wake. Vad är det, tredje gången vi kör en Polestar 2 och andra gången vi kör en Volvo C40? Men det är för att det har hänt saker. Hur ofta vet du, känner du till en bil som har gått från att vara fyrhjulsdriven till framhjulsdriven till bakhjulsdriven? Men det är vad de här har gjort. Och vet du vad? Det är så himla mycket bättre för det. Det finns ju lite fler uppdateringar. Det är inte bara så att de har liksom kastat om hela drivlinan. De har gjort lite mer också. De har bytt batteri till exempel. Större batteri. De har mer nya motorer, så de är mer effektiva drivlinor. Vi rabblar lite fakta. Båda två bilarna har 82 kWh batteri som är nytt. Effektiv då, kapacitet där är 79 kWh. Men den här har en mer kraftfull motor. Den har en motor på 220 kW. Den har en på 185 kW. Den här kan göra 0-100 på 6,2 sekunder. Den kan göra 0-100 på 7,3 sekunder. De kostar typ samma. Den här går på 609 000. Den kostar 599. Så att det är hugget som stucket. Men det som där det har hänt absolut mest, det är liksom körkänslan i den här. Och när man kan hoppa emellan de här så här, då är den här en mycket, mycket trevligare bil att köra. Man sitter bättre också. Ni som gillar SUVar, faktiskt så, ja, du sitter lite högre än där, men körställningen är inte lika bra. Och vi kommer ta det när vi hoppar in i bilen. Häng med! Volvo är ju lustiga, de har ju pratat sig varma för de här däcken. Det här är ju året runt sulor. Och de ser ju, det är lite traktormönster på dem. Grejen är ju så här att det här ska ju vara då däck som funkar året om. Men samtidigt så rekommenderar ju Volvo att vid riktiga vinterförhållanden så ska man ha vinterdäck, såklart. Men även när det är gynnsamma förhållanden som nu så känns det... Det känns lite sladdrigt på underlaget och det är ju för att det här är en mjukare gummiblandning och du har ju lite högre klackar också, vilket gör att däcket kan röra sig mer mot underlaget. Det är en budgetlösning helt enkelt och sen så får pressavdelningen säga vad de vill om det. Jag hade valt sommardäck och vinterdäck, men ja, det får man ju inte till. Nu är det dags att köra i alla fall. Då var det dags för lite körintryck. På med bältet, det är bra. Den här växelväljaren från Orrefors är ju en kul grej. Det är ju också det här gigantiska taket. Det blir ju luftigt och trevligt. Körställningen i den här. Det känns som att man sitter lite ovanpå bilen. Även fast jag tycker om att ha sätet i sitt lägsta läge. Nu har jag ju faktiskt utsatt den här för lite prövningar. Jag har kört långkörning och det jag har märkt är att det här mittarmstödet för min sittposition är lite för lågt, lite för långt bak, så jag får inte adekvat stöd för armbågen. Och det går ju liksom inte att fälla fram heller, utan den är fast när jag ska köra, vilket gör att jag får så här ont i axlarna. Polestar däremot, mycket, mycket bättre körställning. Det är trevligt här inne. Snygg ullblandning här i sätena. Nu har vi inte den här roliga blå matta som påminner om gamla 240-serien. Det är ju lätt att hålla rent i alla fall. Bakhjulsdrift gör ju att man kan konfigurera om fjädringskomforten. Och det har de ju gjort också. Den här bilen, man märker det, den är lite mjukare och snällare än vad den förra var, den fyrhjulsdrivna. Och det gör ju också att den här är trevligare att köra. Men framförallt så styrkänslan har ökat betydligt när man inte har drivaxlar som ska hålla på och stöka med framaxeln. Eftersom det är en Volvo så finns det ju en hel del så här praktiska egenskaper i bilen. Och när jag tänker på praktiska egenskaper så i det här fallet så pratar vi sittvärme och rattvärme. Sittvärmen i den här är kanske inte så imponerande. Men rattvärmen är däremot så varm så att man får typ ha handskar på sig när den brassar på max. Sen är det ju, om man jämför med Polestar till exempel, så har ju den här en mycket mindre skärm. Och det märks framförallt när man ska lägga i backen och få den här 360-vyn. Jag trivs i den här bilen, men den är samtidigt... Det är just det här SUV-coupé-formatet. Det är ju en smaksak. Gillar du en sluttande rumpa och en bil som ser ut som en bälta i profil, då är den här för dig.
Stort tack för att ni har tittat. Det är lika roligt varje gång ni dyker upp här i kanalen och gör mig sällskap. Eftersom det här är en svensk bil och ja, jag anser att Volvo är svenskt. Håller du inte med mig? Skriv det i kommentarerna. Och jag vet vad du kommer säga. Det är kinesiskt! Okej, vi säger så. Men ändå, tack för att ni har tittat. Om du inte redan gör det, prenumerera på kanalen. För det är väldigt många som tittar som inte prenumererar. Och det blir roligare både för dig och mig om du prenumererar. Då får du en notis om när nästa film kommer och vi kan visa upp hur många prenumeranter vi har. Nu är vi så himla nära 10 000. Och när du ser det här så kanske vi har klivit över 10 000 och då bara yay, grattis till oss. Sen finns vi såklart i sociala kanaler också. Ta hand om er. Vi ses. Hej.